Hallå. Tjena boys, kolla vad vi har hittat. Vi har hittat på en punk. Cykel, på vår cykelsemester. Ja. Så nu ska vi in här och kolla. Ventilation. Ja, verkligen. Tänk på vad han är, bara skjuta bara. Boom, boom, boom. Vad fan är det? Men det är väl det som en lucka som man öppnar för att titta ut. Ja. Du står och skjuter med pistol. Jäklar vad galet.